Well, hello there. Alltså, är inte det här ljudet så skönt? Okej, wow. Alltså, jag vet inte vad jag tycker om det här. Hallå. Det fungerar verkligen. Snippa tänkte jag säga. Visste du att jag var the one? Alltså då när du kysste mig. Kände du då, bam, det här är kvinnan som jag som ska föda mina barn? Ja, typ. Alltså jag har ju blivit en mack. Alltså det är så här man inser att man börjar bli gammal. Alltså de går runt med plåster i sin handväska liksom. Ja, jag gör det. Oj. Nej. Nej, jag vill inte. Nej. Puss. Nej, jag vill inte. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Hej allesammans, hoppas att ni mår bra. Hej allesammans och välkomna till... Vadå välkomna? Brukar jag säga så? Så jag har ritat en snippa och en snopp. Men det var det jag ville ha. Men sluta sig Korall, din lilla livsnjutare. Ska jag visa hur korall ligger. Har du skönt? Har du skönt? Och det här... Satan! Så vet ni, jag vet inte hur jag fått till de här böjarna i min look som ser ut som ett skönt. Tänk ifall Anders hade känt så här. Alltså det är konstig tanke, eller hur? Men alltså tänk ifall han hade varit så här len. Gud, jag har skrivit, alltså ett faktum. Jag älskar lukten av blöt hund. Och så trodde jag att det stod jag älskar lukten av blod. Lyft upp mina ben då! Upp med dig. Nu ska jag visa min bästa twerk. Spoiler alert! Body. Så hur säger man? Touch my body. Body. Kommer mina bröst ramla ut. Sen har jag det bästa. Vill du smaka? Vad söt du var. Vill du smaka? Det är klart att du smakar. Hon tyckte om. En äckel hund. Du vann också. Din banan då. Nej men det är choklad i. Ja, det var jävlar. Sorry, jag glömde. Okej, kolla på mamma också 1000 kronor. Vi är rika! Jag ska köpa smink. Skämtar du? Hon gillar den här. Ja. Vi vann. Jag sätter ihop ett paket. Ser ni att jag har höstpyntat? Pumpor. Det här måste jag nog ha bakom öronen. Ingen skönhetstävling. Pirrar det fortfarande i magen när den andra personen kommer in i rummet? Ja, det pirrar hela tiden. Nej. Ständigt. Det pirrar på jobbet, på morgonen och när jag sover. Hej, liksom. Nästa fråga är, vem var din bäst... Globlinjen. Mm. Okay. Peka på min globlinje. En globlinje? Ja. Ögonglob alltså. Ja, men det finns inga linjer. Nej, men vart är min globlinje? Vart är jag finast? Ansiktet. Men vilken del? Titta hit. Vänster, från mitt håll. Nej, men... Jag sa att den här videon är uppe sent, men vi... Va? Nej, det är den inte. Den här ska tända för Anders skull. Och gud, det känns som att han var död när jag gjorde sådär. Yeah.